På tv, det heller rulla bowlingklot. Jag ska vara hemma med en gaja bredvid och hoppas allt ska gå som smått. Nu så får jag både städa och diska, hoppas nu att det är värt det här. Jag som skulle ner till Munksjön och fiska, ibland är gaja till besvär. Tarsha till exet och BOV, för något få en bjud på det hör ju till. Och några chips så att stämningen blir rätt, och någon deodorant så att den inte konar svett. Sen ska jag kyssna och börja hångla och viska vackra kärleksord, bara hon inte ska börja tjongla och diskutera blomsterjord. På dansgalan igår kväll tyckte hon verkade sensuell. Köta om vädret och HV71, bjöna sen på renat och då började bli hett. Ikväll så ska jag inte titta på tv, är henne slänga curlingklot. Jag ska vara hemma med en gång jag bredvid och hoppas få något sexigt gjort.